There's something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. Ja, jag är inte. Detta är fan inte roligt. Alltså jag vill med aldrig att göra uppdrag. Nej, men gör det. Gör inte mer uppdrag. Alltså jag vill aldrig göra tur eller någonting. Skit i det då. Är du bög eller är du bög eller homosexuell? Det heter bisexuell. Skit fullständigt. Det heter båda hållen. Men sluta till alltså. Nej, skit det. Eller queer då. Nej, jag gillar inte de andra då accepterar vad det vill vara, men det blir lite sur. Jag var det för att jag kan gå till för det. Ja, det var därför. Det var inte meningen att... Nej, jag förstår. Nej, men alltså, jag har inget emot bögar med att... Jo, det har jag faktiskt. Jo, det har du. Det har du. Det är inte fel att vara bög, men jag gillar inte dem. Så jävla enkelt är det. Det är bara att jag accepterar. Det är inte rätt tid. Ska vi inte gå och göra en druk i basta eller någonting? Nej, ingen bastuklubb här. Ja, sätt Albin. För helvete. Är någon av er redan på spindlar? Jag hatar spindlar. Nej! Var är de? Där är en! Tusentals. Snälla. Men seriöst, är det någon som hänger med och känner på vattenfall? Jag vill jättegärna känna. Nej, men André. Du stannar här med Gustav. Eller Matte. Inte Gustav. Boy. Men han gillar inte dig. Jag kan säga det. Inte Boy. Alltså, du har inte alls meningen att göra det ledsen. Nej, men då kan du gå bort nu. Jag pratar med någon annan om detta för jag är inte intresserad av att lyssna på det. Nej, men alltså jag är helt seriös. Saken var ju att... Jag bryr mig inte. Vad är det, Boy? André, jag hatar killar. Jag gillar inte alls André, du får fylla dig själv. Nej, jag är inte sur, men jag kommer bli sur. Häng på mig. Alltså, jag måste verkligen kissa jättemycket. Ni kan inte... Nu hänger jag med mig. Boy. Jag kommer att pissa själv. Han är på hjärtat. Jag hänger med. Han är på hjärtat. Jag håller med. Så du får pissa. Albin. Jag sitter på hög. Alltså ingen som har typ en pool eller? Nej, jag har en. Nej, jag har inte badkar. Vad? Har han en pool? Du har en stor jävla pool där. Men det är vågor. Alltså, jag gillar inte saltvatten. Ja, men det har Boy sin pool. Saltvatten. Eller hur? Har du en pool, Boy? Jag har ingen pool. Ingen pool? Nej, jag är helt säker. Nej, men alltså, jag har varit i Boy hela förra sommaren. Han har ingen pool. Ingen pool? Du kan inte Ville. Ja, då har jag inte Ville. Ja, det var. Ville är så liten. Alltså. Boy är så... Han är Ville. Larry är den enda typ. Det är oäckligt. Vi ska inte ligga bara naken med mamma. Nej. Om jag ber dig. Nej. Vi ska bara känna på vatten. I helvete heller. Vad har jag gjort för att säga? Så gillar jag verkligen dig ändå. Ja, det är många även om jag gillar dig så lovar jag. Jag ska liksom inte... Ska ni sluta? Det är fan seriöst. Både Boy och... Det är två killar som står och snackar med varandra. Seriöst. Håll käften du också. Han kan inte lägga det är jag Boy nu. Helt seriöst. Vad är det, Boy? Jag tror bara de ska lägga bort. Det kan vara jobbigt. Att ha så mycket... Nu kommer hit Albin! Albin, vad har du mobilen? Ja, ta mobilen bara. Hör min hand! Jag ska inte jag titta till en här nu. Du får sen, jag lovar. Jag tar min hand nu! Tycker du om Albin nu? Jag får min mobil. Radera filmen igen mobil. Jag får min mobil. Du kommer inte sluta så du får inte mobilen då. Bara få mobilen, Sluta hålla på då. Ja, jag slutar hålla på med Du kommer inte sluta, jag vet det. Jag svär jag kommer att sluta. Ja, men bara... Jag vet att du inte kommer att sluta. Det är därför jag inte ger dig mobil. Jag får min mobil. Nej. Jo. Ge mig mobilen. Det är min mobil. Ja.
Sluta hålla på då. Jag svär, sluta på mig. Nej! Oh my god. Kan få min fucking mobil. Helt seriöst. Ja, helt seriöst. Jag är helt seriös. Nej, det är du fan Det är inte. visst. Helt seriöst. Jag är Är du fan. helt jävla dum? Jag är helt seriös. Är du det? Nej. Bara få mobilen. Albin. Sluta för helvete. Jag är så. Jag har slutat. Jag tycker du ska hålla dig bort. Albin, har du fått? Ge bort telefonen, boy. Radera filmen, ge en telefonen. Och slå Nej, jag dödar. däckar de Utan spelet in. Vad fan är detta då? Ja, jag glömde stänga av. Alltså, jag får inte höra. Nej, grattis. Jag är så varm. Jag vet att det är stång, men skit i det. Stång? André, styr på mig. Jag André, kom igen. Gå, André. Ja, André snart. Får lyssna på. Ja, men André, kom till dig. André. Ja, vi sticker bara iväg. Gustav. Tänker på det. Men vi kan inte gå nu. Och du håller på en gång till. Kommer att slå ner dig. Fattar du det? Fattar du det? Vad har jag gjort för att göra så här? Jo, hoppas verkligen att jag kommer att göra det.